Jag fick chansen att delta i Bosch BitTurbo-test. BitTurbo Brushless är Boschs nya proffslinje och tillsammans med ProCore-batterierna levererar de en effekt motsvarande 2000 watt nätdrivet. Det jag ska testa är deras senaste skruvdragare GSR 1850C. 150 står för antal newtonmeter denna maskin levererar, vilket är mycket om man jämför med en standardmodell som brukar ligga runt 60. Första intrycket är att den känns rejält byggd. Den är ganska tung och kanske inte förstahandsvalet när du skruvar upp en inredning. Men med tanke på vridmomentet denna levererar så tror jag inte det är ett användningsområde man hade i åtanke. Skruvdragaren har en del intressanta funktioner. Du hittar kickback control som ser till att maskinen slår av när den känner ett kast. Sen har vi angle detection som är precis vad det låter. Du har tre knappar som låter dig ställa in olika grader. 45, 60 och på knappen som ser ut som en telefon 90. Tänk att vi gör lite tester för att se hur den är att jobba med och jämför med en modell som är ett mer standardutförande. Först ut sätter vi angle detection på prövning. För att nollställa ställer man maskinen på det vi ska arbeta med och väljer vinkeln. Kör igång när dioderna lyser grönt. Det är inga exakta vinklar vi jobbar med här och skulle tippa på toleransen ligger mellan 35 grader. Men nu två moment där den verkligen visar sin potential. Hålltagning och det obligatoriska franskruvtestet. Jag börjar med att testa kickbacken. Efter lite lirkade kilar det fast och den löser ut klockrent. Jag tycker detta är en helt grym funktion och man känner sig trygg att arbeta i de situationer där stödantaget och dubbelfattning inte är ett alternativ. Hålltagning då. Jag använder här andra växeln som ger ut 2000 RPM och ja, den fullständigt äter sig genom virket. Som utmanare har vi min gamla trotjänare. Ingen rättvis match direkt men kul att se skillnaden. Ettans växel och så småningom bränner motorn och lägger av precis på mållinjen. Nästa test. Först ut trotjänaren. Här har vi en 160x12mm framskruv utan förborrning. Boschen. Såklart med samma förutsättning. Detta är ingen match och den når igenom alla lager utan problem. Till sist så är det faktiskt hylsfästet som gör upp. Sammanfattning. Angle detection känns lite som en gimmick. Utöver det har jag inget negativt att säga och är väldigt imponerad. Kraften tillsammans med kickback och byggkvaliteten gör att den verkligen förtjänar en plats på bordet. Och efter att spenderat några dagar på jobb tillsammans så kan jag uppriktigt säga att jag inte arbetat med något som kommer i närheten. Mot en ärlig videoresession så låter Bosch mig behålla denna, vilket jag tackar ödmjukast för. Trotjänaren får gå i pension och misstänker att GSN får följa med ett bra tag innan den kastar in handduken. Hoppas ni tyckte detta var givande och vill man ha mer information om denna produkt samt var man kan hitta återförsäljare så finns länken nedan ovanför kommentarerna. Ha det gött allesammans!